Alla bär vi på en kallelse. Vissa har två kallelser. Den första kallelsen som vi alla har, det är att söka sanningen. Att söka sanningen hur vi kom till och varför vi lever och vart vi är på väg. Och när vi har hittat den kallelsen, vi vet att det är Gud som står bakom allt och håller hela vår existens i sina händer, då ges den andra kallelsen. Och det är en specifik kallelse, antingen till äktenskap eller till prästvigning, till ordensliv eller någonting annat specifikt i samhället eller i kyrkan. Två av dessa sakrament handlar just om en livskallelse, och det är äktenskapets sakrament och prästvigningen. Äktenskapets sakrament är grunden för hela vår existens. Ibland när de kommer och klagar på präster eller ordensfolk eller någonting, så brukar jag säga: du, det finns inga fabriker i Vatikanen som tillverkar präster och munkar och nunnor. De kommer från vanliga familjer. De kommer från äktenskapet. Det är en frukt från äktenskapet. Så fungerar inte det, ja, vad ska resten fungera? Det är där allting börjar. Där får jag mitt liv från en man och en kvinna som är ett frukt åt det livet som jag har. Och det är de som också har byggt det som mitt framtida liv ska vara. Om de har levt i kärlek och gjort det de skulle göra, verkligen bli till ett, ja, då fungerar det också för deras barn. Det är inte alltid på det viset. Jag kom till ett fosterhem. Det var en man och en kvinna som inte hade fått egna barn. Och när vi pratar om hur det var i mitt fosterhem, så brukar jag säga, under de 10 åren jag bodde hos dem så hörde jag dem aldrig höja sin röst mot varandra. Aldrig att klaga på varandra eller om varandra. Hela tiden leva i denna symbios, i denna kärlek och respekt, trots att de säkert hade lidit för detta, att de inte fick barn själva. Men aldrig ett ont ord eller höjd röst mot varandra. Det är starkt. Och jag är säker på att Herren lät mig komma till dem därför att jag skulle få en sån här förebild. Och det är precis som mina fosterföräldrars liv tillsammans, som jag föreställer mig Josef och Marias liv. Ni kan själva tänka er, det höjdes nog aldrig någon röst där. Det var nog aldrig någon klagan där. Det var bara en fullständig gemenskap, så som Gud har tänkt sig att det ska vara. Och det är så som Gud vill att samhället ska byggas. Ibland så får man reda på att denna föreningen mellan man och kvinna har störts. Tyvärr. Av svärföräldrar. Och jag brukar säga så här: kom ihåg att din mamma och pappa har ingenting med ditt äktenskap att göra. Jo, säger de. Vad ska prästen prata mot fjärde budet? Du ska hedra din far och din mor. Du, missbruka inte Herrens bud. Det är ett missbruk av Herrens bud att säga någonting sådant. För Herren Jesus Kristus, som står över allt, är Guds son, säger: för äktenskapens skull så ska mannen lämna sin far och mor. Lämna, vet ni vad lämna är? Inte att mamma och pappa ska hänga i trasorna och vara med inne i äktenskapet. Absolut inte. Han säger ska lämna sin far och sin mor, för att mannen och kvinnan ska bli till ett. Det står inte att det ska bli en trekant eller fyrkant. Eller ännu mer. Det ska vara mannen och kvinnan, ingen mer i ett äktenskap. Föräldrarna kan sköta sig själva. Det är klart, går de på gatan och inte har mat och husrum och sånt, det är klart att fjärde budet gäller, så att de ska hjälpa dem. Men i äktenskapsfrågorna har de absolut ingenting att göra. Att detta är klart och tydligt. Det är en synd. De begår en synd. När de lägger sig i sonens eller dotterns liv i äktenskapet, så begår de en svår synd, och de ska ställa till svars inför Gud för detta.
För hur många, jag har varit präst nu i över 30 år. Och jag har varit med om flera gånger där man måste vara med. Och det är bråk med svärföräldrar. Jag tänkte, vad har din mamma med detta att göra, eller pappa? Men de fattar inte. Men det grundläggande som många gånger blir fel. Hur börjar jag min kallelse? Hur börjar jag den? Tro det eller ej, jag har blivit uppvaktad av två tjejer under mitt liv. Jag har aldrig uppvaktat någon. För sen jag gick i sjunde klass så var jag övertygad om att jag skulle gå i kloster. Det skulle bli något annat. Men i alla fall, just i den perioden så var det en tjej som skrev anonyma kärleksbrev till mig. Men sen så kom hon framåt och sa, det är jag. För jag hade inte fattat vem det var. Hon sa, vill du bli min pojkvän? Nej, det vill jag inte, säga. Varför inte det? Är det något fel med mig eller? Nej, men jag ska bli kloster. Va? Vadå? Okej. Men hon fick snart en pojkvän som hon ville ha, från en snygg tjej. Sen så när jag var mellan 18 och 19 så var det också en tjej som kom fram. Skulle du vara intresserad av att vara ihop med mig? Och sen, igen, tänkte jag. Och sen en till. Men varför då? Jag sa inte att jag skulle gå i kloster. Jag sa bara, men varför då? Jag vill veta orsaken till vad hon till sig. Jo, för du är underhållande. Ja, det var ju... Jag vet inte om du skulle ta det som en komplimang. Tycker du att jag är en pajas eller? Nej. Och då tänkte jag på det här. Vad ligger grunden till att man vill bygga ett liv eller ha en relation med en annan? Jag tänker på heliga Birgitta ofta, vår stora personlighet i Sverige. Hon bad det här mantrat, det var som ett mantra. Herre, visa mig din väg och gör mig villig att vandra den. Det är som hon bad om, hindra mig från att uppnå någonting som inte du vill. Och vi ser hur det gick för henne. Europas skyddshelgon till och med. En stor personlighet som är känd. Hon hade inte blivit känd någonstans, tror jag, i historien. Om hon hade varit som de flesta andra, kanske bara tänker, jag ska ha det som jag vill ha det. Jag ska ha ett bekvämt liv, så försöka ha det skönt i livet liksom. Jag vill ha det jag vill ha. Men hon tänkte precis det motsatta. Jag vill bara att det ska bli som Gud vill att det ska bli. Och tänk hur det blev. Vilken stor personlighet. Hon lyckades med sitt liv. Och ni kan förstå att de här två, de tänkte ju inte annorlunda. Josef och Maria. Det handlade om detta. Det måste bli som Gud vill. Och det var lite struligt för dem. Maria som får säga ja till ett Guds projekt och hade inga som helst liksom säkerheter. Ingen säkerhet hur skulle det gå. Hon visste precis vad Bibeln sa, för det avslöjar hon att hon är mycket kunnig i Guds ord. Och hon visste mycket väl att lagen säger en kvinna på den tiden, tänk 2000 år tillbaka, som blir gravid och inte har mannen med sig, det inte är hennes man. Hon skulle stenas utanför bebyggelsen. Det visste hon mycket väl. Men hon grejar inte med gå till Josef och reda ut det hela innan, utan hon beger sig för att hjälpa till när hon hör att den gamla Elisabet ska bli födande. Hon sköter det först. Jag tror att hände det mig, jag skulle bli så rädd. Jag skulle försöka klara upp situationen fortast möjligt. Men det gör inte Maria. Hon litar helt på Gud. Är det så här Gud vill att det ska vara, då ska det vara så här. Utan diskussion. Hon går och hjälper sin gamla släkting Elisabet. Och sen så kommer drömmen naturligtvis. Och Josef får reda från himlen att var inte orolig. Hon är gravid, men det är Guds ande som har gjort det. Det är Gud själv. Så ta till dig detta. Lev som i en familj. Du som ska vara familjens överhuvud. Och Josef lyder. Man är hela tiden, man kan tänka. Hur kände han liksom den här situationen han var i? Det var en unik situation. Och när de kommer till templet 12 år senare så är det egentligen han som borde säga, Jesus, vad gör du här nu? Vi har letat efter dig och så.
men han är tyst. Och det borde han som talade. Så Maria inväntar detta, men förstår att han tar inte ton här. Han står lite i bakgrunden, för egentligen det är ju Marias och Guds son. Egentligen inte han. Det är hans son genom äktenskapet, ja, men inte hans biologiska son. Så hon säger kraftfullt till Jesus: din far och jag har sökt dig. Hon blir lite ilsken här, men hon säger din far och jag. Hon säger inte bara för att det är henne så. Ja, din mor har sökt dig. Men säger hon inte din far och jag. Josef är pappan och Jesus ska lära sig att respektera detta. Att respektera rangordningen i familjen. Och det får han höra där i templet, och det står, och han lydde dem i allt. Idag får vi höra om alla möjliga konstellationer när det gäller familjer. Och man är så förvirrad ibland som man vet inte vad. Jag läste på nätet om en kvinna som hade fått, så att säga, äktenskap med sin hund. Det var hennes närmaste familjemedlem. Jag säger, det låter typiskt amerikanskt, tänkte jag. Men även i svenska annonser, familjenotiser, så kan man läsa om vems ens familj är. Ja, lyckligtvis så nämnde de då mannen eller hustrun och barnen. Men också katten och hunden, och de är också familjemedlemmar. Hur ser vi på detta egentligen? Hur ser Gud på det? Tror ni att Gud räknar in våra katter och hundar och vad det nu kan vara, och marsvin, som våra familjemedlemmar? Tror ni det? Hur dum får man vara? Hur dum får man vara? Men det finns ju inga gränser för dumheter, det vet vi. Så är det bara. Men det som gäller inför Gud, det är det som är, resten är bara fantasier. Och vi ska leva i verkligheten. Vi ska leva i den verklighet som är att bygga på den kärleken som vi ska förvalta. Så att det blir bra, så att det blir enligt Guds vilja. Och när makar inte kämpar för varandra, då blir det inte bra. Någonting av det mest otrevliga som finns, det är när gifta par, när de klagar på varandra inför andra. Och det är ofta det händer. Kanske man inte säger det helt öppet, men man är med sina vänner och där klagar man på respektive. Vad fult detta är. Vad fult att förnedra sig själv på det viset. De andra har ingenting att göra, precis som dina svärföräldrar har ingenting med detta att göra om du har svårigheter i ditt äktenskap. Det är din väg till helighet, att hela, att kämpa, att få kärleken att segra. Det är klart att du inte är förälskad som i början. Gud använde det här med förälskelsen bara för att annars så skulle ingen bli ihop. Det skulle inte bli några mer barn i världen. Det skulle inte bli några föreningar. Det är klart att han använder sig av förälskelsen. Men Gud tar också bort den. Jag vet inte hur många av er som är gifta skulle säga: åh, jag har samma förälskelse till min respektive idag som jag hade när vi möttes. Det tror jag inte. Jag har aldrig hört det. Det har förhoppningsvis växt till kärlek, att det blir kärlek. Och kärlek, det innebär trohet. Om jag inte har kärlek i min kallelse som ordensman och präst, då skulle jag inte stå här idag. Det är klart att jag var lite bländad av det, vad det skulle innebära när jag gick i kloster och så. Men sen så såg jag alla baksidor, och jag såg hur det besvärligt det var att leva med andra medbröder. Och ibland så skulle jag, som jag säger, jag skulle ge dem enkelbiljett till månen. Men det har jag inte råd med och kan inte. Men om du har kärlek till din kallelse, då är du trofast. Då är du trofast. Då vet du att det bygger inte på dig själv. En av de underligare saker som jag fått höra som präst ibland, det är när jag åkt ut och predikat reträtter, och då kanske det kommer kvinnor, det är konstigt, det är bara kvinnor som har sagt det, aldrig män, och sa: om jag hade fått levt mitt liv igen, då skulle jag gå i kloster. Jaha, det är konstigt att inte män säger det.
om jag hade börjat om igen så skulle jag bli präst. Men i alla fall, det är kvinnor som ibland då tycker att de har gjort fel i livet. Och då så säger jag, i och med att du säger så här så har de tur i nunneklostren att inte du gick in. Vilken tur för dem. För du skulle säga samma sak om du gick i kloster. Tänk om jag hade gift mig istället. En människa som inte förstår hur heligt det är att säga ja, radikalt ja till sin kallelse som Gud har gett den. Den människan passar inte någonstans. Den föräldern tar inte sitt liv på allvar. Vad är det för slags liv? Om jag skulle hela tiden vackla och säga, tänk om jag ändå hade gift mig istället. Jag hade möjlighet med två tjejer. Tänk. Och vara missnöjd med det jag har valt. Skulle det vara bra? Jag tycker det är förfärligt när någon tänker på det viset. Det är till och med en kyrkolärare, den helige Alfons Maria de Liguori, som på 1700-talet svarade på den frågan. Johannes Paulus II tog många gånger upp den här kyrkoläran i moralteologi. Och den helige Alfons Maria från Neapel var han. Han blev tillfrågad av en dam. Har jag gjort fel i mitt liv för att jag kände att jag var dragen till klosterlivet? Men mina föräldrar och så, de tyckte det. När gifte är gifte, vi vill ha barnbarn. Och jag gifte mig, men jag känner mig bara olycklig. För jag tänker på det här, har jag svikit Gud? Och den helige Alfons Maria svarade så här. Nej. Du har inte svikit Gud. För om du skulle gå i kloster, då hade kyrkan sagt, nej, du ska inte gifta dig. Då hade kyrkan sagt det. De hade vägrat att viga dig vid altaret. Så även om det var så att kyrkan gjorde fel där, eller dina föräldrar gjorde fel, du gjorde fel, så har du nu den kallelsen som du är vigd till. Du har ingen annan kallelse. Det finns inte två parallella spår i ditt liv. Du har bara den kallelse och den ska du leva med kärlek. Tänk bara på det. Förolämpa inte Gud genom att tänka, tänk om jag hade blivit nunna istället. Det är att förolämpa Gud. Nu ska du leva med kärlek den kallelsen du har. Vi hoppas och vi ber idag att det ska bli många heliga familjer. Den var exceptionell, den var speciell. Men förhoppningen som kyrkan har är att alla familjer ska bli heliga. Inte det att de ber som munkar och nunnor och som eremiter eller lever, jag vet inte vad, på ett asketiskt sätt. Nej, att de lever i kärleken till varandra. Förlåter allt. Börjar om på nytt. Hela dagen strävar efter den här enheten så att Gud blir glad över dem. Det är det som hjälper oss alla. Det är ett stöd för kyrkan. Det är ett stöd för hela mänskligheten. Så må vi be för heliga familjer. Amen.